Hej! Johan Falk heter jag, mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en ny video om GeoGebra och jag tänkte att i den här videon ska vi kolla på hur man kan anpassa utseendet i de grejer man ritar i GeoGebra. Här har vi en hög med funktioner och de ligger i någon form av koordinatsystem. Vi har inga rutnät och det står ingenting på axlarna och sånt där. Så vi ska gå igenom ett antal olika saker man kan göra för att göra sina grafer snyggare. Och då tänker jag börja med att visa hur man slår på rutnät, för jag gillar att ha rutnät på mina... vi börjar med att kolla på hur man kan ändra utseendet på enskilda grafer. Så vi börjar med det. Om man högerklickar på en graf, det kan du antingen göra i själva fönstret här, eller egenskaper. Det kan vara ganska rörigt om man vill försöka träffa rätt här, så är det svårt. Då kan du lika gärna klicka här borta. Oops. Så får du upp till exempel egenskaper. Om du slår på det, eller väljer det, så finns det ett antal grejer du kan ändra här. Du kan ändra saker som visa objekt. Det betyder om den här grejen ska synas eller inte. Linjen här försvinner. Om jag avmarkerar, syns jag markerar här. Visa etikett. Det betyder, det är den här lilla etiketten som syns. Den här funktionen heter G. Då står ett litet G bredvid linjen. Det kan vi stänga av om vi vill. Så. Vi kan också bestämma vad som ska synas här. Namn, värde, värde eller förklaring. Vi kan ange en förklaring här. Det kan till exempel vara så här, kronor per timme eller något sånt. Jag vet inte vad det skulle kunna vara. Eller kronor kanske. Så det kan man ändra. Det är liksom basinställningar. Vi kan ändra färg på linjen eller grafen om vi vill det. Och här borta finns det någonting jag gillar. När jag tar ut grafer från GeoGebra och klistrar in i prov eller så, då vill jag ofta ha tjocka linjer så att de syns ordentligt när jag kopierar och sådär. Så då kan jag välja utseende, dra upp linjetjockleken till det jag vill. Ska vi se om vi kan se vad som händer här i bakgrunden. Här. Jag kan se att linjen blir tjockare och tjockare. 5 brukar funka bra när jag ska kopiera. Vill man kan man också ha sträckade linjer och sådär. Ta det här och stänga. Nu ser den ut så här istället. Inte så dumt kanske. Man kan om man vill flytta den här etiketten, ska vi säga, flytta det markerar. Det här är standardverktyget att flytta grejer. Trodde jag att jag kunde göra. Jo, det kan jag. Av någon anledning kan man bara flytta det här inom en visst område. Men liksom, här har vi G av X. Här har vi kägelsnittet C. Och här har vi funktionen H här borta. Yes. Okej, okay. Så kan du ändra utseende på grafer. Högerklicka och så kan du justera saker. Och du kan som sagt tidigare stänga av och påvisning av objekt genom att markera här. Jag undrar om du kan klicka på dem också. Nej, du måste klicka på den här lilla plutten. Okej. Det var det. Ändra utseende på grafer och objekt som ligger i här. Vi kan, kommer se senare att vi kan lägga in punkter och andra saker. Men så funkar det. Nu ska vi kolla på några andra saker. Vi ska kolla på hur man kan lägga in ett rutnät. Och det är ganska lätt. Du kan högerklicka. Trodde jag. Högerklicka här. Okej, inte på någonting särskilt utan bara ut i tomma luften. Och välja rutnät. Så får du upp ett rutnät här. Det här rutnätet anpassas automatiskt efter skalan. Så om jag zoomar ut här så märker du. Nu har vi stora rutor. Zoomar in ännu längre så ändras skalan på axlarna. Då ändras rutnätet med det också. Jag nämnde tidigare här, flytta ritområde. Väljer du det verktyget så kan vi flytta runt här. Så kan vi zooma in och zooma in och zooma in om vi skulle vilja det. Så här. En annan grej, nu ska vi se, jag zoomar ut lite grann. En annan grej som är bra att ha är namn på axlarna. Här står det inte Y och det står inte X. Och så brukar jag vilja ha det. Om du högerklickar, spelar ingen roll vad du har valt här uppe, men om du högerklickar på axeln här. Så kan vi välja ritområde och anpassa hur det ser ut. Klick. Kommer upp här. Då kan vi välja x-axeln. Visa x-axeln. Här kan vi stänga av visning av axlarna om vi skulle vilja det av någon anledning. Namn på axlarna. Den här får heta x. Enhet välja in. Det skulle man kunna ha. Det är inte helt dumt kanske. Y får heta y. Det ökar y upp också. Nej, jag tror att jag måste klicka bredvid för att y faktiskt ska synas. Ja. Så, klart.
Nu syns y-axeln och x-axeln. Jag stänger av de här graferna, de är mest bara i vägen. Y-axel, x-axel och rutnät. Då är jag ganska glad. Sen i förra videon så ändrade jag storleken på texten här i GeoGebra-fönstret eller GeoGebra-programmet. Det är också fiffigt att göra om du ska använda det här på en projektor eller sådana saker. Och det gör du under inställningar, teckenstorlek. Så kan du välja här hur stor teckenstorleken ska vara i programmet. Och det var det. Jo, förresten, en sak till. Om du tycker att du alltid vill ha y-axel, x-axel markerat så här, alltid vill ha rutnät på, kanske alltid vill ha storleken 18 punkter. Då kan du ställa in det och sen väljer du inställningar, spara inställningar. Då kommer det vara som nästa gång du startar GeoGebra också. Och det är ganska bekvämt. Det var det. Vi ses i nästa video, då ska vi kolla på andra roliga saker. Jag tror faktiskt att vi ska kolla på sliders då. De är jättekul. Hej då!